Till och med grabbarna blir väl nervösa. Man blir ju sugen när man går här. Ja. Fan, nu är jag bra här alltså. Mitt mål när man kommer hem, det är att jag vill ha ett slagkraftigt lag som ska vinna SM-guld. Det är liksom från dag ett att man ska sikta på det. De sa åt mig att köpa en halsduk till Sören. Lite annat också. Ja, nu har vi kommit till ICA Enskildalen. Vi ska ju träffa Sörensen idag. Han vet inte om det, men vi ska kolla på matchen ihop. Livehockey, få förunnat. Vi ska ju sitta på hovet och då vill vi ha lite snacks. För det kommer inte vara någonting öppet där, så vi går in. Jag är lite nervös för att han har ju bott fan på en strand i San Jose nu i 4 år. Han är väl liksom, han förväntar sig väl världens jävla lyx som vårt NHL. Donuts känns amerikanskt. Han är hot, han är sweet. Han är liksom hot sweet chili. Och om vi ska gå in. Hårvård. Det här är en hylla. Jag är helt obevandrad här. Folk ska kolla lite konstigt på mig. Men jag tänker att Sören med det där långa håret vill man hela tiden. Måste man hela tiden ha produkter i det. Daily Oil Exil. Han har inte kommit upp i den här nivån. När man käkar mandelkubb. Då måste man vara 40 plus som en annan. Men här är ju ändå klassiker. Cheetos. Hur går på den? Jag tar en sån här för säkerhets skull. För jag vet att han. Det jag kommer ihåg med Sören var att han gillade pes. Så där känns väl lite amerikanskt. Glasflarr också. Det här kommer han gilla. Sen har vi det här. När det blir mål. Så vill jag att han ska få känna lite känsla. Då tänker jag att jag smäller av en sån här. Va? Så Djurgården gör inte mer än 6 mål nu Djurgården. Eller gör det om ni vill. Men hemma Frölunda. Mer än 6 mål. Ja, men då får jag ta på mig det. Jag tar bara 6 sådana här nu. Tja! Är inte du på hovet och står i mål? Ja, det har jag haft idag. Här vet du, det är Djurgården överallt här. Har målvakten i kassen. I kassan? Vilket jävla sammanträffande. Fan, man kan man tro att man är från Göteborg. Nu ska vi dra till hovet och ta emot Sören. Men först ska vi pimpa våra platser lite. Han kan ju inte bara komma och sitta vanlig plats. Som sagt, han är en källa nu. Jag har en liten idé bara, vad vi ska köpa. 2 flaggor ska vi ha. Det finns ju mycket att välja på, så att, 2 filtar, det kan faktiskt bli kallt på hovet. Nu är det inte så mycket folk där. Det är ju... Här är ju Sören, han blir så lätt förkyld. 45-46 har han inte, men jag tar det. Man ska ha lite att växa i också. Brukar du säga det, 1 centimeter upp. Jag köpte ju cola, så vi måste ha någonting att dricka. Här, kolla det här, kommer han ju bli glad över, mugg. Sören måste ju faktiskt få en present. Det fick jag faktiskt Mika. Det här är väl bra. Så han känner sig som en riktig supporter. Sen har vi ju fått låna en liten, lite för stor flagga, men jag tycker att det blev väldigt hemtrevligt här. Här borde han trivas. Sören skulle tydligen göra en studiosnack där innan. Då kommer det försvinna chips, så är det bara. Jag är lite hungrig. Ja, nu har vår gäst kommit. Vi står på ett rätt tomt hovet. Hur känns det, Sören? Det känns bra att vara här. Sen att det är tomt är lite annorlunda. Det är alltid skönt att folk går ju säkert och tror att nu är Sören här och kollar. Kanske kan stanna och köra i år liksom. Ja. Till och med grabbarna blir väl nervösa. Man blir ju sugen när man går här. Ja. Här vet du. Oh, tänker jag att du får där. Tofflor. Liten pläd. Halsduk. Snacks. Hör, det här är ju som hemmaplan ju. Ja, det här. Det är det vi tänkte, det skulle vara lite mysigt. Idag är vi tyvärr de enda fansen här. Men då gäller att vi kör för alla här. Så att jag har kört bangers. Det är perfekt. Lagliga bangers. Vi får både klack och sittplatsexpert och soffexpert och allting i ett. Det är svårt att ha samma ljudnivå, men vi får ju försöka. Det är fan surrealistiskt. Alltså. Det sitter bara så här när det inte är någon folk. Det är så sjukt. Skön. Han ser så skön ut, Dicka. Han ligger så här, ligger i lagom tempo. Han är inte Zlatan. Han åker när han behöver. Exakt. Man skulle vilja höra hur det låter ibland när man själv spelar. Ja. Sätta en mick på någon på läktaren. Om man är på hyllan ibland, för fan. Ja. Det är inte kul. Alltså. Tror man inte har hört sig själv där. Alltså man har hört sig snacka om mig. Det är samma, alltså, när man kollar på tv är det ju ännu värre. Då, alltså, man kan ju sitta och säga, vad gör han? Vad håller han på med?
Men sen när man själv går ut och gör man samma sak. Till och med typ i sporten man kör. Ja. Man kollar på Champions League. Bara, vad gör han? Ja, och så bara, du kan inte ens kicka till fyra. Liksom. Oj! Oh! Skämtan eller? Jävla räddning. Fick du med den där räddningen? Du är sjuk. Han har gjort tre värstingräddningar nu. Ja, men den där är högt också. Nej, det där var galna så jag sett. Nu är han i form alltså. Det där är årets räddning, garanterat. Det är bara för Sören här. Ja, Sören, en paus. Rolig period. Mycket rolig. Bra platser. Men vi ska inte bara sitta här och gotta oss. Vi måste ju tävla lite också. Ja. Eller pausunderhållen. Baby Sharks och spelaren här. Baby Sharks. Baby Sharks. Har du hört den någon gång? Ja, ett par gånger. Borta plan så kommer den alltid på tal. Är det? Mm. Det är inte så mycket regler. Det är bara fiska. Flest antal vinner. Ja. Så börjar vi på 3-2-1 då. 3-2-1. Kör! Nej, just det. Man måste hålla kvar den. Åh, vilken jävla... Men gap, stäng munnen för fan, fiskjävel. Där. Ja, nu är jag bra här alltså. Jag kommer nu i slutet. Gapa, gapa, gapa. Den här vägen är ju gapa. Stäng munnen för fan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, det är 8, alltid 7. Så här tajt i fiskespel. Ni kör mycket det här på bussresorna och flyger va? När ni flyger. Att vi skulle ha haft det här, för drivit några timmar med det här. Vem är det skönaste du har med där borta? Alla är det sköna med. Skönaste är Jumbo. Jumbo, ja. Han är, det är svårt att beskriva hur han är, men det är absolut den skönaste spelaren. Erik också. Han är, alltså, de ja. Två är väldigt sköna. De sticker ut faktiskt från... Fan, man glömmer bort att Erik Karlsson är där också. Ja, jag vet. Riktig harmonisnummer verkar vara. Ja, alltså Jumbo han har alltid varit så här att... Under match är han jätteseriös och då är det hårt. Alltså han gillar att liksom... När det är match så är det match. Sen i pauserna och efter matchen då är han den första som skrattar. Får alla på bra humör. Det tror man inte när man ser det. Och han, Jumbo är alltså Joe Thornton. Ja. För er som inte visste det. Man kan se vissa intervjuer så att han gillar att skämta och han har roligt och han älskar hockey. Du måste gilla hockey så jävla mycket om du ska orka på NHL-nivå. Oh ja. Upp tills du är den åldern. Alltså, oh ja. Du måste älska hockey. Sen även nu, han är ju spelar i Schweiz nu. Ja, liksom när vi inte har startat upp våran serie. Så att, då förstår man hur mycket han älskar hockey och hur mycket han älskar att vara i det omklädningsrummet. Vi har köpt med oss lite extra grejer här. Nu är inte snacksen direkt slut. Jag tror du skulle käka med Swiss chili chips. Cheetos, eller vad heter? Ja, du ser. Det här har du aldrig käkat där borta va? Min son köper såna där varje dag känns det som där borta. Här riktigt, men då får du så känner du hemma. PS Askungen har blivit... Där är goda. Och de här är goda. Så kan du ha Laja med. Ja, du ser. Tack. Och sen var jag lite osäker på hur ni med hår... Om ni bara kan kolla på match eller behöver ni hela tiden fylla på... Alltså, olja. Jag var sällan länge sedan jag hade hår så jag var lite nervös. Jag köpte en sån här glanshårspray som vi har ifall du behöver bättre på. Han är van, man ser att han är van att ligga på beachen och bara... Smörja in lite. Vem har bäst hårsfall? Det har vi snackat om förut. Det är du och Erik som är... Ja. Mika är ju faktiskt med lite. Seberger. Han är han har sparat ut väldigt långt. Ja. Hedman tycker jag. Just också det, han har också jobbat in riktigt. Han har riktigt bra. Erik och jag har kommit överens om att vi är ett av två. Då vet ni också coach, om det är hår som ligger längs ryggen, då åker ni alldeles för långsamt. Exakt. Om det är hår som står rakt ut, då är det full fart och då kan han inte skälla. Det är det som är nackdelen med att hålla på. Då får man öka. Ja, då får man öka. Det är många som trodde Holst var på JVM. Så ser man här. Det är han som dömer 88. Linjemannen. Linjeman där. Ser fan ut som han också. Det är så här. Kommer in så ja, där. Han har sånt jävla skott alltså. Han luktar så gott de här. Ja, det gör de faktiskt. Du, förra pausunderhållning vann jag fiskespelet. Nu ska du få en chans till. De här gummipuckarna, vi har bara en var. Jag tänker... Närmast sargen. Den får inte komma in för det är sittandes. Sittandes. Ja. Och det här är en sån här puck så ingen tror att vi är helt slut i huvudet. Ska jag börja då så får du något att gå på? Ja. Jag vill inte få över den här järn bara. Inte för kort bara, jag tror det är... Nej, jag tror... Det där är bra. Rädd. Nej, men det... Den där finns inte alltså. Ibland alltså jag den har det går ju inte att slå. Jag var rädd att jag skulle åka in. Jag kommer säkert gå för kort. Det tänker du också lägger det. Ja, den är för kort. Nej, den kom. Nej. Sittande puckkastning, det är lite mer division 3 känsla. Det är jag bättre än dig på.
Vi gärna filma precis vart jag har lagt den, för den är ganska bra. Hur ser det ut nu då, karriären framåt? Du har kontrakt här i ett år till. Ett år det här till. Går in i mitt sista år. Och sen hoppas du kunna signa till där borta, antar jag. Ja. Helst i Sharks. Ja, oja. Målet är ju att vara där så länge som det går. Mm. Vi trivs väldigt bra där. Sen vet man aldrig vad som händer. Händer och sker. När man är klar där borta. Vilken tidpunkt i livet man är då, hur gammal man är och så vidare. Det får man se. Men absolut, efter jag är klar där borta så vill jag ju hem hit och spela. Ja, det ser vi fram emot, vi fans. Vi skulle vilja ha det här. Mitt mål när man kommer hem, det är att jag vill ha ett slagkraftigt lag som ska vinna SM-guld. Det är liksom från dag ett att man ska sikta på det. Efter den tiden jag har haft här så jag har blivit väldigt uppskattad. Och då vill man ju ge tillbaka på något sätt också. Man vill inte komma hit och vara någon medioker så, utan man vill ge tillbaka det absolut bästa man har i karriären. Du vet ju att du är lite uppskattad här, hur känns det då? Känner man lite extra, då vill man ju såklart extra mycket tillbaka. Du är väldigt omtyckt här i Djurgården. Och... Ja, det är klart. Man känner av det väldigt mycket under säsong där. Bara också man får mycket som skriver, kom hem och sådana där. Och det är klart, sånt betyder ju mycket också att man tänker i de banorna och man försöker på något sätt hitta en framtid när man... Hur gammal ska man vara när man kommer hem och sådär. Att man vill ge tillbaka det absolut bästa man har. Vad har du för bästa Djurgårdsminne då? Så när du tänker mer att när du spelade själv? Ja, men det är nog när vi gick upp till SHL med Djurgården. Det var väldigt mycket känslor som bara släpptes där och då. Att vi gjorde 2 år i Allsvenskan och det kanske är det som behövdes för oss. Men när vi kom tillbaka så tycker jag att, och sen att man har varit med och bygga upp det lite nyare Djurgården. Man på något sätt som varit med och startade. Det var jäkligt skönt, för jag tyckte det var jävligt skönt för vi som var med och spelade ner Djurgården. Var det jävla, jag kommer ihåg så jävla skönt när ni gick upp. Det var ungefär som att man sa, åh, nu kan, för man känner ju alltid, varenda match i alla svenska känner man någonstans här, fan. Det här är vårt fel, vi var med och spelade ner dem. Även fast inte en persons fel så känner man det. Så när jag sa till Honken, när ni väl kom upp, alltså, det var så jävla skönt för en annan. Och så här. Jo, men det, jag kan förstå de känslorna. Men samtidigt, det jag kände när jag var där, att vi hade ju ledare att kolla på. Och nästan alla ni ledare slutade samtidigt. Ja. Så då var ju vi tvungen, och alltså, det fanns liksom inte att vi inte skulle ta steg. Utan vi var tvungen att ta steg och försöka bli ännu bättre till och med. Om vi skulle ha en chans att gå upp. Den är också så här, jag tycker inte att det där är visning. Nej. Men vad kan jag? Jag kan inte hockey. Nu kommer Dick hänga upp en kasse. Ja, hoppas det. Ja, så det har varit jävla sköna platser, det måste vi ju. Men minus ett, det är helt värdelöst att gå på hockey utan publik. Ja. Trots de här bra platserna så hade det hellre suttit trångt med... Det håller jag med om. Publik här. Det håller jag med om. Men det har varit kul att se ett live hockey. Få förundrat den här tiden på... Häng den. Ja, Dicken. Det är inte så du tar.